Hej, jag tänkte visa under box fresh i januari. Jag tror att vi har fått den här lådan förut. Oj, här är det kort. Så samma sak, fast också Karolina. Vi får se. Här är en nagellack i färgen Bird of Paradise, tror jag. Märket Green, tror jag. Eller är det märket kanske? Nej, jag vet inte. Sen är det en sandton märket Black. Det är en eyeliner. Waterproof. Svart. Oj, vad svart det är. Märket Gash med Wonder Volume mascara. Black. Nu ska jag föra upp den så vi kan se borsten. Så ser den ut. Oj. Här är sista. Make it tease, tror jag. Setting powder. Magistas, tror jag märket är. Eller märket, vill säga färgen. Så ser den ut. Som man drar bort sen. Ja, hoppas ni tyckte om videon. Så hörs vi nästa. Hejdå!